Ja, då sitter vi här nu på en barnoasträff här. Och vi har bara snabbt, vi är inte så många idag. Det är Jonathan, Lovisa, Josefin, Tina, Susanne, Ramona och Jon. Och jag är här bakom kameran också. Och vi håller på här och spånar. Vi är glada för annonsen som kommer till tidningen. Där det står, vad står det den, Tina? Att vi behöver bönetanter. Japp. Yep. Och vart ska de skicka sina brev? Till Näckrosstigen 25. Precis. 432-36 i Varberg. Alldeles rätt. Och du håller dem uppdaterade sen så att de vet. Ja, det ska bli ett sant nöje. Mycket bra. Ja. Ramona, hon har idé på att vi ska jaga folk nere i pingst. Ja. Och vi hoppas att det blir bra. Jon kör bara lastbil dagen ända, men det är bra. Han har visioner, en mannen. Jon ska ta busskort. Ja. Det är bra. Så att, men tack för detta. Nu återgår vi i det här igen som är vårt bröd.